God morgon. Det här ser min frisyr ut på morgonen. Jag har precis vaknat. Det är den stora dagen. Jag ska starta min YouTube-kanal. Ni kommer få följa med mig den här dagen för att se hur min vardag ser ut och vad jag gör om dagarna. Idag är det fredag den 26 januari. Så att vi är välkomna. Så hörni, jag har varit inne i duschen. Det var så skönt. Mitt hår ser lite mer färbrut än innan i alla fall. Nu ska jag fixa mig och sen så, jag kan ju bara säga det, klockan är ju alltså 06.00. Så att jag börjar klockan 7 då och jag jobbar till klockan 4. Men ni ska ändå få följa med mig, ni kommer inte få följa med mig när jag jobbar. Men runt om mina kollegor och allting. Men jag ska förklara mer om dagen snart. Jag ska bara ta på mig lite, sen ska jag börja gå härifrån och gå till tåget. Så att vi ses snart. Så, nu är jag äntligen på väg till jobbet och det är jättedåligt ljus. Men hörni, idag så är det så här att jag ska jobba nu mellan 7 och 4. Och sen så efter det så är det dags att köpa alla saker som jag ska ha. För jag ska ha lite release party today. Och min kära kompis från Skåne kommer på besök. Så jag har faktiskt anordnat en fest för massa kompisar och allting. Så att det ska bli awesome. Och jag är så jävla taggad. Det är därför jag valt att filma just den här dagen. Därför att jag tror att den här dagen är en perfekt dag för att visa vad jag ska göra och vad jag brukar göra festa och allting. Så att vi kör på det. Så att det blir så här idag. Så ni får följa med mig idag. Och så får ni se själva istället. För jag ska stå här och prata skit för att klockan 6 på morgonen. Så att nu kör vi. Välkomna till ICA Quantum i Sollentuna. Till killarnas omklädningsrum. Rolig plats. Den är så jävla fräsch. Men är ju så jävla fräsch oftast. Så att nu är jag här och nu ska jag byta om faktiskt. Så att jag kommer filma lite hit och dit. Sen får jag se. Jag kommer filma lite olika saker. Välkomna till ICA säger jag. Så där, mina kära vänner, nu tänkte jag faktiskt gå in och jobba lite så att vi syns lite senare. Men varje morgon får vi lite frukost här på jobbet så jag tänkte äta lite gott. Så jag tänkte visa er lite vad vi bjuder på. Man, är det din matlåda? Då hade jag. Är det din matlåda? Ja, det är det. Får jag låna in? Ja, det får jag låna. Får jag ta din matlåda? Ja. Ja, tack. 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 Vilken är det? Malle, vilken är det? Den här? Malin, vad är det för något? Malin, vad är det för något? Det är strömming med mos. Är det inlagd strömming? Nej, det är stekströmming. Så jag tror aldrig ätit det här. Har du inte? Tänker du inte gilla det då? Nej, det är det jag tror att jag inte kommer göra. Hur smakar det, Simon? Till strömming första gången. Vad fan filmar du? Jag har lite småben. Hur smakar det? Smakar det gott? Var det äckligt? Det var faktiskt helt okej. Du måste ha lite lingon. Moset var gott. Du måste ha lite lingon. Det var svinkallt. Var det svinkallt? Vär maten mer då? Ja, jag vet att jag är sedd på att filma. Jag brukar inte filma. Jag brukar bara vara med i filmer. Oj, vilka filmer då, Malin? Så, nu har jag äntligen slutat jobba. Så nu ska jag vidare. Jag träffar upp Filippa, min kompis. Och vi ska handla lite gott och sånt inför kvällen. Så att nu fortsätter vi. Jag har inte kunnat filma så mycket. Men nu ska jag börja filma mycket, mycket mer. Första inlägget är ute. Och ja, jag bara tycker att scenen lägger ut det tyvärr, men jag tror inte att det var så många följare som bryr sig. Men nu är första inlägget ute, jag har slutat jobba, jag har bytt om och det är så jävla skönt. Så att nu ska jag ta ut Filippa och så blir jag en rolig kväll. Filippa! Hej! She's here!
Jaha, då kan man kan filma sådär. Ja, titta. Kort jag är. Kort ja. Yes, nu är jag och Filippa här. Och vi är på väg hem till mig. Och vi ska börja fixa lite inför festen när alla kommer. Jag vill bara be om ursäkt till alla människor för att jag har varit så superstressad idag. Det har varit en stor dag då jag har, just nu lagt ut mitt första blogginlägg. Så det här är alltså det andra som jag har påbörjat nu. Men ni ska alltså, som jag sa tidigare, få följa med mig den här kvällen. Och Filippa kom också med mycket. Så jävla snygg. Så att det kommer bli en awesome kväll helt enkelt. Vi ska ha lite release party / Skåne party, för min kompis från Skåne kommer som sagt på besök. Så det blir mycket, så häng på. Wow. Oh my god, finally home. Lite dinner before the party. Skål allihopa. Alltså jag är så taggad på den här kvällen. Nu ska vi sätta oss och äta lite kyckling här som vi har köpt. Grillad kyckling utifrån med Stantina, lite reklam där. Så att nu ska vi äta den här trevliga lunchen, jag och Filippa. Lunch? Brunch? Nej. Middag. Middag. Och sen så kom gästerna klockan 19, så vi har jävligt stressat för att klockan är nu 17:32. Så att ja, vi ses alldeles strax. Puss. Hello darling. Ska jag någonting in i kylen? Okej. Jag vet att jag är jätterörd om mina kinder. Jag är så varm för att jag har sprungit och sprungit. Och jag har varit så otroligt stressad. Den här dagen var inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag skulle ha jobbat, jag skulle ha handlat, jag skulle ha, ja, jag vet inte, massa saker som jag gjort. Men ja, det gick inte som tidplanerat. Så nu är alltså klockan någonting, jag vet inte, klockan är 7 i alla fall. Och vissa gäster har kommit. Så jag tänkte vara med dem lite nu och tänkte liksom skåla lite med dem. Nej. Så att jag tänkte filma lite under kvällen typ så här, men jag vill bara säga att jag har varit jättestressad och jag är fortfarande jättevarm. Så jag måste nog sminka mig lite, kanske ta på lite puder eller någonting, för att det här är ju katastrof. Så att ja, ni får fortsätta att hänga med lite. Jag kommer inte prata så mycket under kvällen nu, utan jag har väl sagt mitt än för att jag inte sagt så mycket, så... Hallå! Vad man gör. Jag gör material. Förlåt. This is my Remy. Hur känns det, Simon? Vad känns det då? Hur känns det? Jag är så jävla peggen. Jag är så jävla peggen. Hur är det? Jag är väldigt lustig just. Flashback. Hur gör man på riktigt skärm? Ja, men det blir skit när man får. Nej, det är just då. Kan du inte massera ut den lite innan, så jag. Ska du filma så, eller? Nej, det ska på fred. Pampera, you got to filmar du nu? Ja. Nej. Är det till vloggen? Ja. Vloggen 2. Yes. Jag vill bara så här tacka alla som har kommit hit ikväll. Huvudpersonen Malin har inte kommit än, men hon kommer. Hon är på G. Skåningen är på G för att Johans flickvän Steffi är också på väg. De åkte nog antagligen samma tåg, men Malin är lite efter för att hon är inte så van att åka. Jag har släppt min mitt första blogginlägg ikväll. Jag satt mig ut ikväll. Att vi skulle fira ikväll, 50-50. Sen tänkte jag att vi skulle fira för att Malin är här. Och hon kommer väldigt sent, så hon kommer inte lära känna alla. Men i alla fall, det är också en anledning till varför vi är här. Och sen för att jag tycker att det är så roligt. För att vi har ju, nu är det ju jag, Nicolas, Johan som jag och jag som har bott här en längre tid. Och sen så Gaddei. Så att jag tyckte det var lite roligt att slå ihop liksom Leni, Max, Lina, alla så många som har bott här förut, alltså allting sånt. Så att jag vill bara tacka för att ni kom. Och nu så är det så här att nu tänkte jag bjuda på lite skärkbricka och lite skumpa. Så tänkte vi ska alla gå till köket för att skåla det här. För att vi alla är här. Jag är väldigt så här dramatisk människa.
Så att ja, jag tänker att vi alla går till köket och sen så skålar vi där med skumpa. Så ta med era glas, de som är tomma, för att om de är fulla så kan ni lämna dem. För att vi ska ta nytt. Men... Filippa, filma hela tiden! Jag gör det! Vad är det som är min? Nej! Jag har blundat nu! Nej, för helvete! Aj, min arm! Fan! Så, skål allihopa för att ni vill komma! Skål! Tack, jag fick en skål! Jag känner bara så, vi kan mingla lite här och äta lite, vad fan är familj? Alltså, vi har inte, jag åker inte disk imorgon, jag får åka tillbaka. Så att vi kör, supergott. Ät här, stå mig inne här, så att vi går och kör. Det är jättebra. Vi ska köra musikquiz efter det här, förlåt. Woo! Så, vi står här, och de som inte vill äta, gå in här. Bra. Eller gå in inte här. Jag går in! Så, nu är jag klar med ett litet slut här. Okej, så nu ska jag hämta Malin som är här. Hon är bara en tidiske. Men hon har inte kommit än. Men vi har fortsatt här. Men jag ska i alla fall gå hämta henne, så ni får följa mig. Let's do this shit. Okej, Malin är alltså min vän. Vi träffades på Eurovision för 2 år sedan i Stockholm. I Blåvän. Hon är bäst. Hej! Hej Malin! Här är hon! The day of my hair. Åh, vad kul att se det. Varför det var håret? Jag kan bara säga att det här är världens snyggaste. Så där, nu ska vi se. Då vill jag bara egentligen, nu sitter jag kvar här på samma ställe som jag gjorde förut. Och ni kanske märker att min röst börjar bli lite ändrad. Och att alkoholen börjar komma in i min kropp. Men jag tänkte bara så här, typ tacka för att ni har kollat. Och ni får gärna prenumerera och kommentera och likea. Där och där. Så jag hoppas att ni gillat den här videon. Ni har fått följa med på min dag. Jag har lagt ut min första video. Jag är så jävla glad och tacksam för alla kommentarer, alla likes, allting. Så att jag är så otroligt, otroligt tacksam. Nu ska vi ut, de som varit här med mig ikväll. Vi ska till Backdoor, som ligger under Tele2 Arena. Och festa lite, ha det kul. Men dit får inte ni följa med, för att jag känner så här, nej, där går min gräns. Nu ska jag umgås och ha trevligt med mina vänner. Som sagt, tack för att ni tittade. Och jag hoppas att ni har en absolut trevlig kväll. Puss och kram.